Låt oss vila här ett tag. Det var ändå lång väg att rida från Miklagård. För att inte nämna den långa båtfärden. Jag vill inte alls tanken stanna här för länge. Det här finnarnas land. Det berättas historia från Uppsala till Kiev. Hur det här dödsdyrkare sjunger fredskriften ner i kärret. Va? Kärringssnack, Harald. Jag har levt så länge och sett så mycket. Så jag skräms inte av finnarnas rykte. Jag har hört att de inte annat än löjliga enstörningar. Come on!